Alright. Dag 2 avslutad med Advanced PT School. Jävligt lärorikt, jävligt givande. Sitter här nu och försöker filma mitt andra mål på dagen. Det är en bovetemacka som jag och Anne har gjort själva. Svingött bröd, glutenfritt. Tillsammans med getost och ägg. Och här har jag en sjuk sallad på sprouts, alltså vad säger man? Sprödor, groddar, spiror, helt rätt. Spiror, granatäpple, linsor, sötpotatis, avokado, lök och broccoli. Och det har varit långa dagar. Jag vill bara säga så här: tack som fan för att ni tittar på det här. Det värmer mitt hjärta. Jag vill att alla ska gilla så mycket det bara går och kommentera, för det betyder fett mycket. Och bakom kameran, det är dag 3 PT Advance. Let's go! God morgon, klockan är 6:30. Det är den 19 november. Sista dagen på PT Advance med Bodyfight. Det har varit väldigt, väldigt roligt. Och idag ska vi ha lite praktiskt prov. Vi ska testa lite maxstyrka. Vi ska göra lite kolhydratsladdningar. Och se skillnaden. Till alla som undrar mer om utbildningen så kommer jag länka Bodyfight i beskrivningen så att ni kan gå in och läsa. Och till alla som har funderingar på att bli till exempel PT, börja jobba med friskvård eller liknande, så kan jag varmt rekommendera detta. Och jag kan inte riktigt säga det tillräckligt många gånger, men det uppskattas som fan. Det känns som att du har fått ett bra flow nu på kanalen. Visningarna kommer upp över 5-6 tusen ganska snabbt och det har blivit fler tryck på gilla-markeringen. Och det betyder att ni lyssnar på vad jag säger och det värms. Och det gör mig så otroligt glad. Så sitter du och tittar på den här och du kanske inte redan har gillat eller kommenterat. Gör det. Tillsammans så kommer vi växa. Och det är sjukt viktigt med just gilla och kommenteringar, för att det betyder att då kommer man synas och då kommer kanalen växa. Och växer kanalen så växer vi, för det här är en gemensam resa som vi gör. I alla fall, jag ska avsluta min cappuccino här. Sen så ska jag ut och springa lite med Zlatan idag, eller jogga lite nice morgon. Hej, god morgon! Och Anne är uppe med tuppen. Det här är Early Bird House. Anna ska till gymmet. Yes. Och jag och Zlatan ska ut och springa lite. Så det är healthy lifestyle. Yay! Då var man tillbaka. Skön löptur. Cirka 10 kilometer, 1 mil. Fast i lugnt tempo. Det var ingen direkt målsättning. Varken tempot, sträckan. Utan det var mer som en meditation. Att man ville få det här lugnet i kroppen. Och nu efteråt, när man har duschat och förberett sig för att dra iväg på sista dagen på Bodyfights PT Advance, så känns det verkligen som man är sjukt stimulerad. Och jag vill gärna veta vad ni vill se mer. Och något som verkligen framgick i senaste videos, om man kollar igenom kommentarerna, det är att många vill se mer träning. Och det glädjer mig fruktansvärt mycket, för att mitt liv fokuserar kring träning nu, både mentalt och fysiskt. Så det kommer bli mycket mer utav detta. Och
just nu håller jag på mycket med hemmaträning och sånt på grund av att det är mycket restriktioner hemma. Så jag bygger mycket scheman åt mina klienter så de kan göra hemma. Hit workouts, egen kroppsvikt. Ni vet, med lite kettlebells, gummiband så kan man få till en helt sjuk workout. Och vill ni ha min hjälp, tveka inte en sekund. Kontakta mig. Min hemsida har ni i beskrivningen. Det är bara att gå in och göra en intresseanmälan. Innan ni gör det, var säkra på att ni har tid och pengar för att investera i din hälsa. För inget kommer gratis i den här världen. Peace. Ja mannen! Läget? Det är bra, det är bra. Sista dagen idag. Ja, det är sjukt. Fan, vad händer? Talk to me. Här har ni Karl Hammargren. Instagram i hörnan. Yes, Karl Hammargren här. Grym kille som har sjukt nice kropp för alla brudar. Ja, nej men det var sjukt kul. Det var jävligt kul att lära känna dig också. Nice. Jeppe har gjort en grym resa alltså, så att ja, det är kul att se. Big up. Och vad händer då? Idag kör vi ska kolla lite kontrollzoner. Man ska kolla lite typ så här, om man har ont i olika leder, knäled. Nu var det knäled och så var det axel. Så kunna veta liksom vilka typer av övningar man ska göra när de skadorna kommer. Så att vi som PTs kan hitta vad felet är. Ja, nice. Men du har en YouTube-kanal också, för jag märker att du är rätt kameraman. Ja, Karl Hammargren. Så att det var in och kolla. Jag kör videos varje söndag. Nu har jag tagit 2 veckors break för att jag har varit här. Men kör vi igen på söndag. Så att det var in och kolla. Karl Hammargren. Länk till hans kanal i beskrivningen. Det var trevligt. In och subscriba till alla som gillar träning. Jag vet om att det är många som gör det. Följ honom. Han har också gjort en riktigt sjuk resa. Och han ligger på nästan 100 kilo, va? Yes, 100 kilo just nu. Men det är också tack vare lite onyttig mat här. Så att, Men alltså vi snackar 5-6% body fat. Så check it out. vi jobbar på. Det är bästa. Ha det bäst. Peace. Ajt. Då är det dags. Det är dags. Vi har precis fått i oss lite pre-workout. Yes. Here we have Megan. Hey! How we doing? Good. Megan Fitness, right, on Instagram? Yeah, you check it out. Så vi ska träna nu rygg. Yes. Det kommer bli rätt mycket musik i bakgrunden på grund av att de har redan hög musik här. Så är det. Så tar vi mycket snack efteråt. Det blir bra. Bara kötta. Snack, nice. Precis kört. Första delen är 50 reps, 40 reps, 30 reps, 20 reps, 15 reps, 10 reps, 5 reps och sen det sista med dropset 3. Helt död. I'll be yours till break of day. Fan, vilken jävla vecka det har varit alltså. Fullt ös från måndag till söndag. Riktigt mycket träning. 5 dagar med skola. Big up till Bodyfight. Det var verkligen roligt och givande. Och tiden här i Marbella börjar rulla mot sitt slut. Jag känner mig väldigt nöjd. Jag är färdig med Marbella. Det finns inte så mycket mer för mig att hämta här. Och jag har ställt in siktet på Portugal igen. Det är många olika faktorer som blandas in givetvis. Men ett betydligt softare vibe där. Här i Spanien så har de väldigt starka restriktioner och regler. Och
Ja, men du vet, man måste ha Zlatan kopplad enligt lagen och du vet, det är rätt mycket regler här som kan tänkas vad då. Det är väl så för alla. Absolut, men jag har ett val nu och valet är okej, 5 timmar ditåt så är det mycket softare. Plus att jag saknar även surfen. Det ska bli jävligt kul att träffa Kalle igen. Och jag gillade Portugal på grund av att man var helt ny där liksom. Det var ett nytt land, man var en ny identitet och jag kände bara att nej, det är dags att dra tillbaka. På väg till Portugal så tänker jag i alla fall åka upp via bergen. Och detta är för att jag vill göra ett experiment. Jag vill ut i vildmarken, jag vill ut och leva i naturen. Jag vill känna mig nära moder jord och jag vill testa att göra en längre fasta. Så det är verkligen en mental prövning och en fysisk prövning. För det kommer bli att man bryter ner sig ganska mycket fysiskt. Men jag tror att det kommer göra mig betydligt starkare. Och just i den här processen som jag är mitt uppe i nu, att släppa taget mer och mer av mitt ego, det är lättare sagt än gjort. Det är det verkligen. Och jag känner nu att fasta är en väldigt, väldigt, väldigt bra väg att gå. För att det finns inte så mycket ego kvar när man är utan mat liksom. Utan då är man down to earth. Utan då är man verkligen sig själv. Då är det jag och mig själv och ingen annan. Jag har ju Zlatan med mig. Han kommer inte fast utan han får ju käka som vanligt. Så jag har ju självklart sällskap med honom. Och sen så kommer jag vilja filma mycket och uppdatera. Men det är ett experiment som jag aldrig har gjort innan. Så jag vet inte hur det här kommer gå. Jag är sjukt nyfiken på den här resan. Och jag har tänkt på det här väldigt, väldigt länge. Jag kommer ihåg första gången jag såg filmen Into the Wild. Redan då kände jag wow, tänker verkligen sticka ut helt ensam och leva i naturen, i vildmarken en längre period och verkligen bara lära känna sig själv på riktigt liksom, på djupet. Och jag tror att jag börjar känna mig själv nu, tog mig bara 30 år. Men jag tror också att det är någonting som jag vill göra mer av. Och jag har velat göra det här väldigt länge. Men nu har jag verkligen chansen till att göra det. Och jag kommer att ta den chansen. Så att jävligt, jävligt kul att ni vill följa med. Och ni ser ju nu vad som händer. Views kommer upp. Ni gillar mer, ni kommenterar mer. Du vet, allting händer av en anledning. Så fortsätt med det ni gör. Så kommer jag fortsätta med det jag gör. Vi ska få den här kanalen att växa. Vi tillsammans ska bli stora på YouTube. Vi alla vill bli bättre individer. Vi alla strävar efter det. Jag vill bara säga stort tack för att ni tittar, kommenterar och gillar. Det betyder fett jävla mycket. På kärt återseende väldigt snart. Alright, peace out. Ta hand om varandra. Sprid kärlek. Yo! Rock and roll!